Vad heter den här där ärtan ligger i? Slida. Vad sa du? Ärtslida. Heter det inte det? Nej, den heter ärtskida. Skida var det, ja. Det var ju... Ta bort det inslaget här omedelbart. Ärtskida naturligtvis. Ja. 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 Det får jag säga. Ja. Ja, ja. Men man är faktiskt uppe i 18% räknat nu i Texas. Det är en stor andel. Och där ligger Ted Cruz på. Vi kanske kan få in den bilden här i skärmen. Ja, där har vi den. Och också lite märklig reklam där. Ja. Som vi helt enkelt tittar bort. Det är tur att jag inte sköter tekniken med alla som gör. Men jag tyckte själv inte att det var så jättehemska bilden. Nej, det var inte så. Det var mest... inte riktigt det vi hade förväntat Ted Cruz. Nej, men alltså, vilken adrenalinkuk. Naturens påhitt, för nu ska vi ge oss in i mörka grottor. För det här, förstår ni, det här är en... Nej, du ska stå på detta hållet och titta, för nu ska jag underhålla dig. Det här är helt enkelt en droppspelfigur, en som kallas för stalagmit. Mm. Vad tycker ni den liknar? Men vi tar av mitt så ska du få besikta korven min. För jag har en förmodligen lite för mjuk korv kanske, så du får titta på vad du tycker om min korv. Och du ska känna på henne. Nu är det paus. Jag har ingen aning. Vad tycker du? Ah, men hur länge har du varit gift? En penis. En tjock, en fjol. Alla ni Brallan och Peter Niklas och allt vad det heter. Så många...